Han är sedan tidigare dömd, det hittar man i brottsregistret, så det är därför jag ringer och nöjade upp mig ännu mer. Hur ska vi liksom agera i den här situationen? Vi pratar om Emma och Konrad som för 2 månader sedan försvann ifrån det. Brottet bör bedömas som grovt eftersom skadegörelsen skett genom en okontrollerad brand och skadan var synnerligen kännbar. Vi försvann bara och situationen är fortfarande allvarlig, men vi måste säga sanningen och vi har saknat YouTube och er framförallt så himla mycket. Så har vi fått kommentarer dagligen på vad som har hänt. Allt från att vi har skaffat barn, någon har varit otrogen eller det ni alla undrar, har vi gjort slut? Titta på hela videon, för ni vill verkligen inte missa det här. Det som har hänt oss, det är riktigt sjukt. Även om vi har ett underbart jobb så finns det en mörk sida som många kreatörer väljer att inte prata om av rädsla för att det ska bli värre. Det vi kommer berätta om nu är något av det absolut värsta vi någonsin varit med om. Och det hela började 2020. Vi började få meddelanden och mejl av en man som sa att han var religiös. Han pratade väldigt mycket om Gud, men var snäll. För han sa liksom att han gillade våra videosar och min livestream. Samtidigt så började han säga att han pratade direkt med Gud. Att han var liksom som en högtalare för Gud. Här känner jag mig ganska skyldig för att jag visste inte vem den människan var, men jag svarade på ett av hans meddelanden, vilken öppnade en total dörr till en mardröm som blev så jävla obehaglig. Vår resa med den här kanalen började i oktober 2016. Ett äventyr fyllt med skratt, kreativitet och massor av kärlek. Men som ni märkte, sommaren 2021 så blev det tyst. Vi bara försvann, utan ett ord och utan någon förklaring. YouTube betyder så himla mycket för oss. Jag har tittat på YouTube så länge jag kan minnas. Redan 2008 laddade jag upp mitt första klipp. Det är nu man inser att jag har blivit av med mitt absolut största intresse, att berätta historier. Efter flera års streaming så insåg jag att något viktigt saknades. Jag ville skapa videor som alltid fanns där för er, även när jag inte var live. Så jag flyttade till Stockholm för att lära mig allt om YouTube. Och det var där som jag träffade Konrad. Och vi bestämde att starta den här kanalen. När vår kanal tystades så kändes det som att vi förlorade en bit av oss själva. Vi blev tvingade. Och i hans meddelanden så började han fokusera mer och mer på Emma. Han påstod helt plötsligt att Gud hade skapat henne till honom. Som att jag var någon sak för honom, typ. Ett objekt. Så att han såg ju då hela vårt förhållande som en ond synd. Hon var ju otrogen mot honom, tyckte han. Till en början, det var ju så sjukt. Så att jag ville ju bara liksom skratta bort det, ignorera det. Men nu började jag bli riktigt orolig. Det blir bara värre och värre. Och sen hände något som fick oss att inse att läget hade blivit extremt mycket mer allvarligt än jag trodde. För att han la upp en video. Och i den här videon så sitter alltså han, och han verkar ju helt drogad. Någonting är allvarligt fel med den här människan. Där han sitter och pratar om alla så här extremt sexuella grejer som han vill göra med mig. Och som jag måste göra med honom för att han i princip äger mig. Han kommer se till att jag och Konrad, vi kommer inte ha någonting med varandra att göra. Om det så är det sista han gör. Det var så extremt obehagligt och så kusligt. Och bara höra rösten på den här galna människan, alltså ge mig bara rysningar bara jag pratar om det. Så här börjar vi då med att vi anmälde klippet såklart. Men det blir ju självklart värre efter det. Vad tror ni den här människan gjorde? Jo, han sätter sig i 10 timmar i en bil till Stockholm. Inte bara det, han bosätter sig på ett hotell. Alldeles på hörnet, alltså typ alldeles i närheten av där vi bor. Och vi började bli panikslagna när vi fick se den här videon. Vi kände oss jagade, man kände sig liksom inte säker i sitt egna hem. Det sjuka slutar inte där. Han börjar filma vårt hus. Han tar sig till och med in i våran port. Och får sedan ta sig in på våran våning. När det inte lyckas så går han runt huset och filmar rakt in genom våra sovrumsfönster.
Nej, men det kändes helt sinnessjukt att det här hände. Alltså det var som att vara fast i en mardröm som man inte kunde vakna upp ur. Jag blev ju självklart livrädd. Vi båda fick så här jätteångest och visste inte vad vi skulle ta oss till. Han kunde ju vara vart fan som helst vid det här laget. Och samtidigt så hade vi våra hundar. Vi var ju tvungna att gå ut i lägenheten. Så jag ville ju bara låsa mig inne. Och samtidigt är jag jätterädd att någonting händer. Konrad, om du går ut. Och han, jag vet inte vad han skulle göra om han hittar dig liksom. Och det som är ännu läskigare än det här. Alltså det är att den här personen, han döljer inte ens vem han är. Han är helt öppen. Och man fattar ju att han har inga gränser i huvud taget. Nej, alltså han är ju helt sprittsprångande galen. Alltså någonting är ju allvarligt fel. Vi kunde inte ens sova på nätterna. Vi låg ju bara vaken på nätterna. Och varenda jäkla ljud vi hörde tänkte vi att det är den här galningen som står liksom typ utanför oss med en yxa i handen eller någonting. Alltså alla de här tankarna som kommer in i ens huvud som man bara inte kan stänga ute. Vi hade ju fått nog vid det laget och var bara så här, vad fan ska vi ta oss till? Så vi ringde ju polisen helt enkelt. Välkommen till polisen. Nu har jag fått ett klipp skickat till mig där en person letar efter mig och min flickvän. Den här personen är liksom i vår port och letar, kollar efter våra namn, berättar han i den här videon. Så det är därför jag ringer också, för då nöjade upp mig ännu mer. Annars tänkte jag bara att det var något konstigt fan. Det som hörs är att han letar efter oss. Han letar efter oss i 3-4 dagar i området där vi bor. Och vi hade som sagt ringt polisen. Och de tog det här på fullaste allvar. Tack och lov. Men här kommer nästa bomb. Den här mannen har blivit dömd flera gånger sedan tidigare. Så inte nog med de äckliga videorna och sexuella meddelandena och galna gudgrejerna, så var nu våran säkerhet verkligen i fara på grund av att han gjorde ju faktiskt de galna sakerna som han också hade pratat om. Polisen alltså sa till oss att blocka honom, banna honom överallt, ge honom ingen uppmärksamhet, svara inte på några meddelanden överhuvudtaget. Och vad ni än gör, prata inte om det här utåt i era sociala medier. För att vi vet ju inte hur han skulle reagera, om han skulle bli arg. Och om han skulle bli arg, vad han skulle ta sig till då. Vi fick ju sitta där och vara, liksom, låtsas vara liksom, glada som att allting var frid och fröjd. Det var jättejobbigt. Och samtidigt tärde det jättemycket på vårat förhållande, oss emellan. För vi gick ju runt och var nervrak och oroliga. Och vi kunde inte sova på nätterna. Och minsta lilla ljud som vi hörde eller rörelse kändes det som att liksom, han skulle typ bryta sig in i våran lägenhet. Och jag tror att ni märkte det mer och mer, för att videoserna blir ju mindre och mindre och mina streams också dessutom. Så att, Och gissa om vi hade dåligt samvete efter det här. Vi var ju tvungna att ljuga för er. Ja, eller det kändes så i alla fall, även fast vi inte gjorde det med mening. Mm. Men att låtsas som att allting bara var som vanligt när det verkligen inte var det. Det var framförallt extremt svårt för mig som livestreamare på dagarna. Jag sitter ju och livestreamar på TikTok och på Twitch och har massor med människor varje dag som frågar liksom varför vi inte lägger upp lika mycket videos här längre. Från början börjar folk fråga varför jag inte är med i videosna lika mycket. Och det är också för att inte liksom egentligen trigga honom att synas så lite som möjligt. Jag hade ingen svar på några av era frågor. Jag bara satt där och liksom, ja, man försökte låtsas som ingenting liksom. Och den här mannen var ju sedan tidigare kriminell och har blivit dömd ett flertalet gånger för bland annat grova våldsbrott och mordbrand. Ja. Så nu var den här idioten då besatt av min flickvän. Alltså. Genom polisen så fick vi sedan kontakt med en person på personskyddsgruppen, tror jag det heter. Och de jobbar med människor som är utsatta och som är i sådana situationer. Vi blev ju tillfrågade av dem, vill ni flytta till ett skyddat boende? För vi kan fixa det här för er tills att den här situationen har löst sig. Problemet var ju bara att om vi hade slutat att göra det, då hade vi fått sluta med alla våra sociala medier. Och i princip gå under marken, vilket är det sista vi ville, för vi älskar ju faktiskt vårt jobb. Så att det var extremt svårt och det var verkligen någonting vi var tvungna att fundera igenom. Det var inget lätt beslut. Efter mycket om och men så bestämde vi oss till slut att flytta till en egen lägenhet själva utan polisens hjälp. Kanske inte var det bästa valet, för att sen vi gjorde det har vi varit tvungna att flytta 3 gånger. För att vi ville kunna fortsätta med vårt jobb som vi älskade. Vi var ju tvungna att göra någonting också för att tjäna pengar och betala hyran.
Vi försökte verkligen fortsätta lägga upp, men motivationen och kärleken till att skapa var helt utplånade för allt som har hänt. Och han gav sig inte. Jag kände bara att till slut orkade inte jag med och jag blev deprimerad. Och videos kom upp mer och mer sällan. Och jag kände bara sån otrolig stress och press. Jag hade inte heller orken att hålla uppe både YouTube och streamen. Och med tanke på att han verkar mer fokuserad på YouTube än Twitch, så valde jag men då fortsätter jag med Twitch i alla fall. För att då har vi i alla fall någon inkomst liksom. Och där kan jag sitta och låtsas som att jag inte förstår någonting. Eller försöka i alla fall. Och jag mådde ju den här punkten så otroligt dåligt. Jag kände bara att jag svek er. Och jag svek mig själv när jag inte orkade med längre. Ja, alltså YouTube var ju ditt liv liksom. Jobbigt att prata om. Ja, jävligt jobbigt att prata om. Nej men YouTube har ju varit alltså mitt liv så jävla länge. Alltså det är... Ja. Mm. Ja, alltså det är allt Kondra pratar om. YouTube hela tiden. Det var ju sommaren 2021 som vi till slut tog det svåra beslutet att liksom okej, han hade fortfarande slutat vid det här laget och som sagt vi flyttade runt som bara den, en jävla massa skit hade hänt. Nu tar vi en paus, en riktig paus för att se om det kan få honom att sluta. Och vi hoppades bara att han skulle kunna tappa intresset för Emma och sen gick ju tiden mer och mer och vi har lyckats läka, bygga upp oss själva och fokusera på våra liv igen. Mm. Och vi insåg väl det till slut så att nog är nog. Fan, nu vill vi leva och göra vad vi vill igen liksom. Jag vägrar att låta någon jävla galning ännu en gång styra vad fan vi gör och inte gör eller få oss bort från YouTube. Och det har ju tagit terapi liksom för att vi ska på något sätt komma fram till den punkten där vi är nu. Alltså jag känner mig så redo att fortsätta med YouTube. Och du, alltså det är allt Konrad pratar om. Alltså jag är legit, alltså världens största YouTube-nörd. Alltså jag tjatar hål i hennes huvud med videoidéer och titta på det här och... Jag älskar det här, eller vi båda älskar det, men jag är extremt fucking nörd. Alltså. Ja, nörd är extrem. Ja, men han är verkligen extrem. Varje dag är det nya videos och du, vid det här laget har du säkert hundratals, alltså en lista med hundratals videoidéer som du vill göra. Alltså jag känner bara, tänk vad roligt när vi lägger upp en video igen. Ja, tänk vad bra det kommer bli och gud vad roligt vi kommer ha. Och jag är bara glad att vi sitter här nu och bara kan berätta sanningen. Det har varit en sån sjuk liksom grej över våra huvuden så länge och bara kunna sitta här nu och göra det här. Jag är bara så jävla glad. Ja, men 100%. Nu hoppas vi verkligen att ni vill följa med oss på vår resa tillbaks. Nu när ni äntligen vet sanningen. Till den stora frågan som alla undrat. Är vi fortfarande tillsammans? Ja. Jag visste inte vad jag skulle göra. Ja, vi är fortfarande tillsammans. Ni undrar ju säkert vad det var som hände med den här galningen. Mm. Och tydligen så ska han tydligen inte ens vara i Sverige längre. Vi har inte kunnat bekräfta det. Men det är i alla fall vad hans släkting säger. Och det slutade med tyvärr. Vad vill jag säga? Jag kan inte säga att jag är förvånad, men att fallet lades ner.